Banjo! Alltid lika roligt att se att det är så många som är intresserade av blomsterbindning. Jag heter Gunnar. Krokus och begonia. Vi tycker livet är en värdefull gåva. Vad äter bebisen? Klister. Precis. Att amma barnet ger den allra bästa födan. Lador. Tork. Lador. Vad har hänt här? Smoke weed every day. Prova att vara helt tyst.